Steffo Törnqvists egna ord om hälsan, efter frånvaron i TV-rutan. Steffo Törnqvist berättar om måendet efter comebacken i Nyhetsmorgon. Under fredagen var han äntligen tillbaka där han hör hemma, i Nyhetsmorgon. Steffo Törnqvist har gått en tuff sommar till mötes där en knäoperation krävde att han tog ett steg tillbaka. Nu öppnar han upp sig om hälsan efter frånvaron. Tillbaka i TV-rutan. Under fredagen fick TV-tittarna se två välbekanta ansikten tillbaka i Nyhetsmorgon, Matilda Bosa och Steffo Törnqvist. Solbrända och tillbaka från semester, men det är inte bara ledighet som hållit Steffo borta från arbetet den senaste tiden. Han genomgick nyligen en knäoperation efter att han under lång tid lidit av knäproblem till följd av hans artros. I början av juli gav Steffo sina följare en uppdatering från sjukhusängen. Det som har hänt är att jag har opererat in ett helt nytt knä i högerbenet. Jag har haft dåliga knän länge och det här skulle ske, men nu blev det lite akut, sa Steffo till Aftonbladet vid tidpunkten för hans sjukhusbesök. Nu är han återställd och har kunnat gå tillbaka till sitt arbete, något som gjort många glada. Ordningen återställd. Det var många som var glada åt att få se Steffo i TV-rutan igen. I Nyhetsmorgons kommentarsfält på Instagram reagerade följare. Ordningen återställd. Steffo tillbaka. Du och Matilda, det blir toppen, skriver en följare. I kommentarsfältet frågar en följare hur det har gått för Steffo med hans knä. Hanterbart, svarar Steffo. Steffo har tidigare kommenterat framtiden för honom i TV-rutan. Det känns jättekul och i år så ska jag köra lite extra sändningar kring amerikanska valet. Jag är oerhört intresserad av politik, både inrikes och utrikes, så det blir jättekul, sa Steffo till tidningen Expressen.